4-1-2. Talibanerna och den långa illegala resan kunde inte sära på dem. Men se där, Reva gjorde det. Han slets ifrån sin familj och skickades tillbaka för att inget dödshot förelåg honom. Mamman och barnen fick stanna kvar just för att de var kvinna och barn. Deras rättigheter prövas med ett helt annat måttstock. Fortfarande har familjen inte återförenats. Vi vet att han landade, vi vet inte vad det blev av honom sen. Jag berättar historien om allas vår demokratiska Sverige 2013. Vårt statsmakt som jagar besparingar där det finns och skapar där det inte går att finna. Allt för att möta vårt rädsla, för att vi en dag inte ska ha råd att ta hand om våra egna gamla och sjuka och barn. På jakt efter röstfiske, på jakt efter valvinst, kompromissar man med människors möjligheter till överlevnad. Låt vara ett bättre liv. Tjänstemän med stöd, ekonomisk uppmuntran och direktiv av handlingsplan från regeringen gör allt för att bevisa oegentligheter med de asylsökandes berättelser. När det i själva verket inte handlar om att avslöja att de ljuger, utan om att förstå varför de gör det. Ofta underskattar asylsökande sin egentliga situation när de matchas mot kravet om dödshot. Det handlar om att skapa en förståelse för varför de flyr. Varför föräldrar väljer att skicka sina barn ensamma till ofta flera år långa resor för ett bättre liv. Dessa människor tar tag i den minsta strimma av hopp och satsar allt de har, både ekonomiskt och deras egna liv, i hopp om ett värdigare och tryggare framtid. När de sen väljer att gå under jord, utstå livet som gömd och papperslös efter att de har utstått all oro, stress och fara som både resan och som sen den byråkratiska handläggningen har, då kan man få en hint om deras desperation. Rättssäkert och effektivt verkställighetsarbete har lett till splittrade familjer, hopplösa liv i vakuum som den svarta ekonomin är, till att folk sitter inlåsta i rum i rädsla för att bli arresterade. Allt detta har lett till att misstro mot vår statsmakt som en demokrati som tryggar människors lika värde har på ett rättssäkert och effektivt sätt verkställts. Det, mina vänner, är historien jag vill att ni ska ha med er härifrån idag. Tack! Skriv på sin fina tal. Vi lyssnar på en musik tillsammans. Stanna kvar. Asyldemonstrationen fortsätter. You will not be able to plug in, turn on and cop out. You will not be able to lose yourself on Stag and skip out for beer during commercials because the revolution will not be televised. The revolution will not be televised. The revolution will not be brought to you by Xerox and Four Pots without commercial interruptions. The revolution will not show you pictures of Nixon blowing a bugle and leading the charge by John Mitchell, General Abrams, and Spiro Agnew to eat hog maws confiscated from a Harlem sanctuary. The revolution will not be televised. The revolution will not be brought to you by the Sheik of a War Theater and will not star Natalie Woods and Steve McQueen or Bullwinkle and Julia. Not give your mouth sex appeal. The revolution will not get rid of the nub. The revolution will not make you look 5 pounds thinner because the revolution will not be televised, brother. There will be no pictures of you and Woody May pushing that shopping cart down the block on the dead run or trying to slide that color TV into a stolen ambulance. NBC will not be able to predict the winner at 8:32 on the 4th from 29th District. The revolution will not be televised.